I denna video så ska vi gå igenom hur vi laddar ner data från Twitter och sedan analyserar denna data som nätverk. Och det vi ska göra är en så kallad nätverksanalys av det som händer på Twitter. Och detta är en kraftfull metod för att hitta vilka personer eller vilka typer utav konton som är centrala i en diskussion i sociala medier. Det som jag kommer visa här gäller för Twitter på en teknisk nivå men det är samma metod kan i sin uh, övergripande approach överföras till andra typer av sociala medier också så som Instagram-data eller Facebook-data eller andra sociala medier. Så uh, låt oss sätta igång. Uh, här finns då uh, Twitter, det ser ut så här uh, via webbfrontenden. Uh, man kan gå in på enskilda tweets, till exempel här har vi en tweet från BBC in our time som uh, är ett konto som har många följare. Och eh, man kan gå in då och läsa enskilda tweets genom att klicka på dem. Och här ser vi till exempel att den här tweeten har blivit retweetad tre gånger. Eh, och den har fått två likes. Så eh, den här är bara några minuter eh, gammal den här tweeten så att den har ännu inte hunnit få så många interaktioner. Men de här interaktionerna kan man då använda för att se på vilket sätt som Twitter genererar olika kluster utav användare. Så till exempel så kan man gå in och titta här att det finns några som har retweetat här. Vi kan få ut deras användarnamn. Vi kan också se vilka konton det är som har likat den här tweeten. Men om man skulle analysera Twitter via så att säga, webben på det här sättet så blir det ganska så tidskrävande att gå igenom och hålla ordning på vem som har gjort vad och vem som har interagerat med vem. Så vad vi ska göra här är att vi ska ladda ner data som då på, eh, skapar en, en mycket större översikt över detta. Och Det program som man använder då är ett litet insticksprogram till Google Documents som heter tags. Så söker man på tags Twitter. Så det första man får upp här är den här länken. Och det som man gör här är att klicka på get tags. Man får välja mellan två olika versioner. Vi kan ta den nyaste i den här videon men det finns säkert olika skäl om man vill använda den lite äldre versionen. Och eh, sedan får man en fråga, vill du göra en kopia av det här eh, Google Sheet-dokumentet? Och det säger vi att vi vill göra. Då kommer man till sitt Google eh, Sheets-konto eh, och detta kräver då att man har ett Google-konto. Jag är nu inloggad som mig själv här. Och eh, det som... Eh, Händer det här att vi får upp ett, en speciell sida här som heter tags. Och vi får då dessutom en meny här. Man kan behöva vänta lite grann som heter tags. Och det som det här gör är att man kan då söka och ladda ner stora mängder med tweets upp till en vecka gamla. Men det första man måste göra är att autentisera detta och det här kan se lite olika ut på olika datorer eftersom det beror på var man är inloggad. Men man måste också då givetvis ha ett Twitter-konto Så det första man gör är att klicka på Setup Twitter access”. Och då så måste man godkänna att det här skriptet, “Tags” då, får köras på datorn. Man får upp en sån här ruta och sen så väljer man att autentisera “Tags”. Och här får man upp en varning, det här beror lite på vilken version man använder. Den här appen är inte verifierad. Och eh, då får man klicka till att man ändå vill göra detta, även att det kan vara lite osäkert. Eh, det är osäkert men å andra sidan så eh, det är mycket som är osäkert på internet. Jag klickar tillåt. Och nu har jag då tillåtit tags att eh, vara. Här. Och det som händer här, nu fick jag upp en ny ruta då som heter Twitter Authorization. Och eh, eftersom jag redan har använt det här programmet många gånger så är jag redan, har jag redan kopplat mitt Twitter konto till tags. Så det här behöver jag inte göra om, men eh, för er som gör det här för första gången så ska man då eh, köra den här setupen en gång till. Men jag behöver inte göra det eftersom jag redan har gjort det. Egentligen så är det bara att klicka okej OK på alla rutor. Så det jag kan jag göra nu. I, och vi, här finns det massa olika inställningar som man kan laborera med jag tänker göra bara en, den allra enklaste typen av sökning här. Och, eh, någonting som är intressant är till exempel hur omnämns Arbetsförmedlingen på Twitter? Och då kan jag söka på ar, Arbetsförmedlingen. Då har jag en sökbegrepp. Men jag kan också söka på ett eh, visst eh, användarnamn. Och Användarnamnet då, här kan man också då ha ett snabel-a framför sig. Och jag tror att Arbetsförmedlingens konto heter ArbetsFORMED. Så kan man också söka. Men jag tänker att Arbetsförmedlingen som begrepp här kan vara lite bredare så även de som inte taggar utan jag skulle vilja ha så mycket data som möjligt om den här myndigheten Arbetsförmedlingen. Så jag söker på Arbetsförmedlingen. Och sedan då, när jag har gjort detta, så väljer jag uppe från den här menyn. Run now. Och då säger jag åt tags att göra den här sökningen. Och här kan man behöva vänta lite. Det kan ta långt. Det beror på hur många tweets som finns med det här sökbegreppet. Men efter ett tag så finns det en flik här nere som heter Archive. Och vi ska se, det har redan kommit massa tweets här. Och detta är då rådata från Twitters sök-API. För att göra det tekniskt. Men vad tags har gjort är helt enkelt att säga åt Twitter, ge mig alla tweets på det här sökbegreppet. Och sedan så sparar man ner då både innehållet i de här tweetsen men också en mängd metadata som är intressant. Så... Om vi tittar på det här dokumentet, vi ska se om vi kan zooma lite. Det kan jag. Så ser vi till exempel då att det finns ett unikt ID-nummer för varje tweet här. Det här är då from user, vem det är, vilket konto det är som har skickat tweeten. Sedan så kommer fulltexten. Här har vi en datumstämpel, torsdagen den 10 oktober. Vi har en annan till datumstämpel här i lite bättre format. Och sedan då så kommer det en massa olika saker här. Till exempel här har vi en, beroende på vilken källa det är, det är en Android-telefon som är Twitter for Android som har gjort den här uppdateringen. Vi har en länk till profilen för den här användaren. Vi har också hur många followers den här användaren har, 318. Och Vi ser en location här, Sweden har den här människan eller an, kontoägaren angett som location. Och Vi får också en, en, en massa andra data här, här får vi ännu mera rådata i ett annat format och så vidare. Men det som... Är intressant för oss är att det finns från användare, det här är till exempel Lina Astenberg Stenberg här som har skrivit en tweet och eh, sedan så har vi då en ruta här som heter in reply to user. Och eh, det ser vi då att ibland så har vi då att man kan se här att man har eh, eh, skrivit ett detta som ett svar till någon. Så här ser vi då hur Jonas Karlberg, det här kontot, har skrivit ett svar till Jeff Ahl, Hampus, Helle, Kent och de här kontona. Och då får vi en in reply-funktion här. Men det finns också då någonting som är intressant i den här fulltexten förutom då själva innehållet i twittern. Så till exempel här står det RT snabela Samhällsnytt Uh, vi har också här RT snabel-A, en användarnamn. RT snabel-A och vi kan bläddra ner här. Vi har 200, 300, 400, 500 tweets uh, och så vidare. RT snabel-A Marie Antman. Och detta är då tweets som uh, den här användaren inte har skrivit själv utan det är en retweet helt enkelt. Att man återpostar det som redan har sagts. Eh, och eh, detta kan man då visualisera. Så vad vi har här nu är 814 Twitter-meddelanden. Och det är ju eh, sådär, i, i mycket eller lite är svårt att säga, när det kommer till data från sociala medier. Eh, det postas miljontals tweets varje dag, så att eh, 800 är eh, relativt. Men 800 tweets har skrivits om Arbetsförmedlingen, eller vi har fått det på de här träffarna då, som handlar om Arbetsförmedlingen. Och detta kan vi då visualisera i olika nätverk. Och det jag tänkte göra först här är att försöka studera vilka användare får retweets av vem? Och detta kan vara intressant för att se vilka är centrala influencers eller centrala personer i en diskussion. Men här har vi bara data i eh, kalkylarksformat så det vi ska göra då är att spara ner denna. Ladda ned som och sedan som ett komma separerade värden, det vill säga CSV-filer. Jag klickar där och så ska jag spara denna. Jag sparar den. den hamnar i min Download folder eller nedladdade filer och heter kopia av tags bla bla bla. bla, bla. Jag döper om den lite snabbt här för att eh, den är så här arbetsformedlingen eh, Demo kan vi kalla den för. Och detta betyder då att jag kan eh, öppna den här i mitt vanliga kalkylprogram. Man kan också ladda ner som Excel och så vidare. Om jag dubbelklickar på den så öppnas den i eh, mitt eh, LibreOffice och den ser då likadan ut som den gör i Google Spreadsheets. Men den är nu i ett annat format här, CSV-formatet. Och anledningen till att jag behöver den här i CSV-format är för att jag sedan ska kunna omvandla detta till en nätverksfil. Och då har jag konstruerat ett litet, nät, ett litet verktyg som man kan använda för att skapa ett sånt här nätverk. Och Det hittar man på den här adressen, jag lägger den i videons anteckningar här med genuskollen.se Det här är ett väldigt enkelt verktyg som egentligen bara transformerar den här kalkylarksfilen till en nätverksfil som vi ska kolla på alldeles strax. Så jag väljer den här filen då som ligger, heter arbetsförmedlingen demo.csv. Jag öppnar den och sedan så laddar jag upp den till det här verktyget. Och då här nere så står det Den kan laddas ner här. Högerklicka och välj spara som. Så då tar jag den och så sparar jag den. Spar, save, link, as Och då har den fått ett krångligt namn här. Vi kan kalla den för Arbetsförmedlingen Demo också. Och så lägger vi den i Downloads för att där kan den ligga bra. Nu har jag sparat ner den här. Om man, vill kan man, om man bara klickar på den istället för spara som så visas den i webbläsaren och det som man kan se då, så här ser den här filen ut i rådata. Det är att vi har massa noder, Node ID. Detta är alla unika användare i den här eh, eh, konversationen. Men sedan längre ner här så står det eh, Edges. Och här då har detta program, skapat som source ett användarnamn. Här har vi Sven-Axel 19. Det är den personen som har retweetat det som kommer som target, Egor Putilov i det här fallet. Här ser vi hur C Backström har retweetat användarkontot Samhällsnytt. Här ser vi hur Sosse Soppa har retweetat Ygro understreck Y. Så här har vi så att säga en, ett, en datastruktur som beskriver relationer i denna ström utav Twittermeddelanden. Och den här filen som vi sparade i Downloads katalogen arbetsförmedlingendemo.gexf den kan vi öppna med programmet Geffi. Och Geffi är ett program som man hittar på geffi.org och detta fungerar både på PC, MacOS och Linux och det är gratis att använda det i öppen källkod. Och det är utvecklat utav forskare inom samhällsvetenskap men också används utav forskare inom medicin och andra typer utav naturvetenskaper. Så detta laddar man ner och det har jag redan gjort på den här datorn och på min dator som är, kör Linux så är det lite, startar man det på ett eh, lite annorlunda sätt. Du, en vanlig person kommer ha en ikon på skrivbordet eller i, i någonting sånt här. Um, så jag startar detta så här. Och eh, då kommer detta program igång. Vi ska se här. Kommer igång uppe på hörnet här. Och det ser ut så här. Jag är inte helt säker på att jag har den senaste versionen men eh, ungefär så här kommer den se ut. Och det första man får upp är en ruta eh, som heter eh, Welcome to Geffi. Eh, vad vi ska göra nu är att öppna den här filen som vi skapade om Arbetsförmedlingen. Så vi klickar Open Graph File och vi sparar den i Downloads-katalogen. Här har vi den. Arbetsförmedlingen demo.gexf. Vi klickar okej. Okay". Och då får vi först en liten beskrivning av vad den här filen är för någonting. Den innehåller 455 noder, det vill säga unika konton. Den innehåller 558 edges, det vill säga interaktioner. Och jag kommer förklara detta i en annan video senare, exakt hur den här datastrukturen ser ut på ett principiellt plan. Men det vi ska göra då är att se till att det står directed här. Och en directed graph, det innebär att eh, någonting har en riktning, direction helt enkelt. Och eh, det som är riktningen i den här datamängden är ju att någon har retweetat någon annan. Så det finns så att säga, någon har haft intentionen att göra någonting med någon annans uppdatering. Om jag gillar Donald Trumps statusuppdatering eh, så kan jag så att säga interagera med den genom att retweeta den. Jag kan interagera med den på massa andra sätt men retweet är en sådan förstärkande typ av interaktion som är en riktad, då ska vi skapa en riktad graf. Jag klickar okej. Okay. Och det som händer då är att här uppe i Gephi så har vi tre olika sätt att titta på datan. Nu hamnade vi i preview-läget. Om vi klickar på data laboratory så ser vi samma sak som jag visade när jag klickade på den här filen innan. Så har vi noder och edges. Det vill säga här har vi en källa, här har vi en target, source target. Och sedan har vi overview som är den så att säga arbetsyta som man jobbar mest med. Och här kan man interagera med datamängden, den börjar så att säga visualiseras som ett nätverk. Och eh, det första man kan göra här är att... Eh, nu är det bara prickar här, allting symboliseras av prickar. Men om man klickar på den här T-bokstavs eh, eller eh, symbolen här nere så dyker det upp användarnamn här. Och eh, om man zoomar in här genom att scrolla på mushjulet så ser man att man kan dra lite i de här. Här har vi en användare som heter Hallunda greven. Den här har eh, interagerat med två andra, med Egor Putilov och P Jobbe. Och, eh, vi kan också se riktningen på detta om vi zoomar in här så kan vi se att det här är egentligen pilar, vi ska göra dem lite tydligare eh, om en stund. Men det här är bara en gröt av data, eller hur? Och för att det här ska bli mer tydligt och mera så att säga, översiktligt så ska vi applicera en layout. Och det som vi gör nu är egentligen att applicera olika typer av algoritmer för att se saker i den här datamängden. Vi, i, i, så att säga... Under ytan så appliceras olika matematiska formler och olika algoritmiska steg av operationer. Och de kan man fördjupa sig om man vill. Men grundläget är egentligen att vi ska försöka se och skapa så att säga ett perspektiv på den här datamängden. Och en algoritm som är väldigt välanvänd och väldokumenterad är Force Atlas 2. Och om vi väljer den och sedan så klickar vi Run så ser vi att data börjar spridas ut. Och vi kanske inte vill att den ska spridas ut för mycket, vi kan zooma ut här då vi ser att den så att säga, expanderar. Så då kan man klicka på Stronger Gravity och då klumpas data ihop igen, men den hålls ihop. Men den är alldeles för tätt ihopklumpad här så att istället för 2 på Scaling så kan vi skriva 200. Och Då börjar data sprida ut sig lite. Men jag vill sprida ut dem ännu mer så jag skriver 2000. Och då börjar det här bli lite tydligare. Så vad som har hänt här och så kan man eh, zooma här. Eh, är att vi ser att vi får vissa användare här. Den här användaren, Egor Putilov. Om vi zoomar in på den så ser vi att den får väldigt många interaktioner och på de här pilarna här så ser vi riktningen. Jag sa tidigare att det här var Directed network. Det betyder att alla inkommande pilar till den här användaren, allting som kommer in till den är retweets. Och det som de då har sitt ursprung ifrån. Se om man stoppar den här lite så är min dator lite mer stilla. Till exempel den här då, användaren, Kvasen, har retweetat Egor Putilov. Och det har alla användare som finns runt omkring här. Vi ser också att, om vi zoomar ut, och ju mer data man stoppar in i Gephi, desto mera måste Gephi så att säga beräkna hela tiden. Vilket gör att en gammal dator kan börja gå lite långsamt här. Men vi ser också här har vi en central användare. Katjanush och här har vi en annan central användare och här har vi en annan central användare. Och sedan har vi väldigt många användare ute i marginalerna här. Och det är sådana som då har interagerat med eh, de här centrala kontorna men som inte har fått några interaktioner tillbaka. Eh, och eh, så redan här så kan vi se intressanta saker. Vi kan se att vilka konton är det som får många retweets? Och detta är ju givetvis någonting man kan göra också, vad ska man säga, bara med att analysera ett Excel-ark och, och så vidare och se vilka konton är det som omnämns ofta med retweet och så vidare. Men det som den här typen av visualisering skapar är att man får ett perspektiv där man också kan se hur nära olika sådana här centrala ligger varandra. För det som den här Force Atlas 2 algoritmen gör, det är att den så att säga lägger konton nära varandra eh, om de ofta så att säga har en relation med varandra. Det vill säga i det här fallet retweets. Så till exempel då kan man se att en användare här, om jag ska se om jag kan isolera ut här, eh, någon som ligger mitt emellan här. Uh, vi ska se någon som har... Uh, här till exempel. Här ser vi en användare och DAL17. Anledningen till att DAL17 är placerad där DAL17 är är att uh, den här kontot har både en relation till... Har retweetat... Nu ah, ska se om jag får tag på den här. Nu nu är min dator gå långsamt här. Jag gör många saker samtidigt. DAL-17 har interagerat med EGOR PUTILOV, har interagerat med Kjell och ettan 1945. Och placeras då med hjälp av den här Force Atlas algoritmen precis här. Och Så man placeras beroende på vem man interagerar med. Och detta gör det möjligt för oss att så att säga hitta användare med liknande retweet-mönster i det här fallet. Och Det kan vara intressant. Det är någonting som är väldigt svårt att se i ett vanligt Excel-ark här. Om vi går upp i det här hörnet här så ser vi till exempel att vi har en användare här som heter Jonas Vikström. Och här har vi en användare som heter Katarina Januch. Och som vi ser här så är det ett stort vitt tomt område här. Och det betyder, och det kan man tolka som att de här användarna som hänger samman här med Jonas Vikström. De har ingen relation med de användare som har retweetat katjanus kontot här borta. Så här kan vi då säga att vi har två olika användarskaror. Man skulle kunna gå så långt att man tolkar det som att de befinner sig i två olika filterbubblor eller att de tillhör två olika communities. Subcommunities på Twitter om man säger så. Så de har väldigt lite med varandra att göra i termer av retweetmönster. Eh, men det som de då har gemensamt i detta fallet är att de har omnämnt Arbetsförmedlingen som var vårt initiala sökord. Ytterligare saker vi kan göra för att liksom, eh, göra den här datamängden tydligare och jag kommer gå lite snabbt framåt här är att vi kan färglägga användarna med hjälp av ett filter som heter modularity. Vi klickar på det och sen så trycker vi okej. Okay. Och Detta är en algoritm som så att säga gör ungefär det som jag gjorde precis här nu. att Den försöker titta och hitta likheter mellan grupper eller communities i datamängden. Så när vi har kört detta så kan vi ta och gå upp här. Här färglägger vi och gör olika saker. Så vi kan ta palett här och sedan så kan vi köra modularity-filtret och applicera detta. Det som händer då är att Eh, användare, vi ser till exempel här borta så har vi rö rödrosa användare. De har saker gemensamt med varandra och det ser vi på grund av att de här länkarna länkar samman eh, de här. Så det, vi kan gå från ena sidan här utav de här rosa ända bort hit och ha obrutna länkar. Men det här communityt här borta som är så att säga lila, som vi ser här tillhör då enligt den här algoritmen en, en annan användargrupp eh, i användar, eh, den här skaran. Och Vi ser också hur det här då formas eh, på olika sätt. Men vi kan också se att det finns relationer här mellan det här nätverket kring Kent Ekeroth här, Sveriges Migrationspolitiker, politiker, eller före detta politiker kanske. Här ser vi att det finns överlapp här via den här kontot Jeff Ahl, med eh, Katjanush, så vi ser vissa typer av överbryggande användare här som befinner sig i båda så att säga eh, communities. Så detta är ett sätt att utforska datamängden och en annan sak som vi kan göra är att vi kan ändra storleken på de här så att populära konton, alltså konton som får många retweets, blir större. Eh, om jag tar då och då får vi välja att det som eh, händer här är att när man får en retweet så är det en in in degree relation. Det vill säga sådana som får inkommande eh, relationer. För varje, varje enskild re retweet är en inkommande relation. Eh, och om vi applicerar den här så säger vi att eh, här står det 10, fast det syns inte så bra och maximala storleken är 100. Och då ser vi då att de här användarna som har fått många retweets blir större. Och detta är också bara ett sätt att förtydliga vilka inflytelserika användare som finns i en given eh, diskussion. Vi kan... Eh, varje gång man så att säga kör den här algoritmen så placeras saker och ting ut lite mera korrekt. Och om vi vill nu titta på den här relationen eh, och spara det här, till en, liksom här som en visualisering så kan vi klicka på preview här uppe. Och eh, den ser ut så här. Då får vi en lite tydligare bild. Här ser vi de här centrala noderna. Senast kan vi se åt previewen att också lägga till eh, labels så vi ser användarnamnens konton. Oj, vänta, nu är jag fel här. Show labels ska vi klicka i där uppe. Och då ser vi de här centrala användarnamnen. Katjano, Egor Putilov, Samhällsnytt, Pjobbe, Jan Alström och så vidare. Men vi kan också zooma in här och eh, lite tydligare se olika saker. Det vi inte ser just nu är eh, riktningen och då måste vi säga åt den här att visa eh, arrows, Edge arrows Uh, de ser man bara om man har raka linjer. Nu ser jag att det här är De här har böjt sig nu för att de ska bli lite snyggare. Uh, så om man klickar ur Curved och sen så Refresh. Och sedan så vill vi att de här pilarna som finns här ska vara större. Vi har, istället för tre så tar vi 30. Okay, vi ser dem här. Oj, vi kanske tar ner dem tre igen. Uh, så. så då ser vi också tydligt här att eller tre, vi tar lite större här. Tio. Så här ser vi då de här inkommande pilarna som visar vem som har retweetat vem och här ser vi också då att det här kontot Kent Ekerot här har många inkommande pilar vilket betyder att det här kontot har fått många retweets. Men vi ser också att det finns utgående pilar här som inte som verkar vara riktade åt ett annat håll och så de kan vi då följa. Och ser vi till exempel då att det här kontot som har fått många retweets, Kent Ekeroth, har också retweetat i sin tur den här användaren, Pjobbe, som har fått väldigt många retweets. Och Pjobbe har, här ser vi att det är en utgående länk. Vi följer den här gröna. Och den kan vi följa och följa och då kan vi se att det finns en... Oj, vad långt bort den här går. Nu tror jag att vi börjar närma oss någonting här. Den gröna har retweetat Det här användaren, Egor Putilov. Så vi kan zooma in och ut här, se precis vad som har hänt. Men vi kan också då zooma ut och se att här borta finns det ett community som inte har någonting med det här att göra. Vi har ingen överbryggande, men vi har en liten brygga över till det här gråare nätverket. Här är vi någonting som cirkulerar kring tidningen Arbetet. Men det går ett väldigt stort tomrum här emellan. Så vi har troligtvis grupper av användare här som pratar om Arbetsförmedlingen men inte pratar med varandra. Och det kan vara intressant att hitta de här centrala. Så skulle vi till exempel då undersöka och se vad har Katjanov, Egor Putilov, Samhällsnytt, Pjobbe och Jan Alström gemensamt, de här som är centrala här, så kan vi säkert hitta gemensamma nämnare för de här. Det här är influencers som befinner sig på den yttre högerkanten i den svenska politiska diskussionen. Troligtvis har de väldigt lite att göra med tidningen Arbetet, som där vi ser facket ST till exempel. Här har vi kanske då någonting som snarare liknar ett vänster, på det politiska spektrumet, ett vänsterkonton. Och sedan så kommer vi hitta massa saker, jag har ingen aning om vem Jonas Wikström är här och jag känner inte igen något konto runt omkring här. Så när vi väl har hittat ett mönster så måste vi ändå, de här mönstren säger ingenting som sådant, de ger oss inte en, en så att säga totala eller definitiva slutsatser om ett material. Utan snarare ska man använda detta för att utforska och se var finns det ett mönster. Men när man väl har hittat ett mönster så måste man dyka in i de enskilda användarkontorna och studera dem kvalitativt. Och ta reda på vad de har för andra relationer och varifrån de kommer och vilken position de har i det politiska spektrumet. Om detta nu är någonting som vi är intresserade av, eh, politiken kring Arbetsförmedlingen eh, eller så vidare. Så detta var en kort eh, introduktion. Eh, det finns många fler diskussioner och dimensioner av detta som man kan göra. Och, eh, men det är eh, någonting som vi kan fortsätta att uttömma i en annan video.